Jep, som vanligt. Omex 30 och SP500 och är för den 20 i andra. Vi tar Omex 30 här, det har inte hänt så mycket. Väldigt liten range på dagen idag exempel. Hiken är ju grön och allt sånt där. Och kikar man lite på... Se här. Jag ska ändra om så vi får lite mer. Kom igen, bra. Så har vi ju ganska litet, kan man säga, bara några punkter till upp till det här hälsonspappret då. Så det har ju inte hänt så mycket. Kikar man från botten där och upp dit så här är det alltså 41 punkter. Så 40 cykel kommer ju in där. Så vi skiter i OMX 30. Vi tar istället SP500 som hände lite något idag här. Kikar man lite på, vi kan ta 10 minuter här, så fick vi ju reaktion på något här runt 5 då. Och det hände inte så mycket med OMX 30, så jag tänkte att det här är en överreaktion av något. Så jag har ju köpt precis, så vi ser. Men vad får han så för? Så när svenska börsen stängde den så gick jag över till, som jag brukar göra, till SP500. Jag köpte ju i den 15 utan kanastickan gjorde jag för uppgång då. Sen var med på att det, som det skulle svänga ner här nu då. Förbi som lite som en bear flag då. Men jag har tryckt på nu vidare uppåt här. Och jag tänker typ att exempel att nu mäter jag från därifrån till dit med Fibonacci retracement. Skulle det vara så att det gick upp till 50% av den här vågen och sen att det fall på neråt, då kan jag tänka mig att det kanske blir en sån här A, B, C. Men att det går upp så här nu, går det över 50%, då menar jag alltså att köparna har ju, kan man säga, tryckt på för botten och gått över 50% av den här candlesticken, och kan man säga den här stora som det blir på daglig upplösning då. Så menar jag alltså att köparna är på hugget, men det kan vara så att, ja, det kan även trycka på uppåt här. Och sen någon gång precis innan Atom här, att det blir trycka neråt. Så i det stora kanske blir ett A, B upp så, och sen C ner då. Kikar man på 10 minuter där. Om vi gör så här kanske. Så var jag kan nog ta istället en minuter här. Jag menar här, det ser ut mer som en B-flag. Och jag vet inte, jag köpte väl någonstans. Någonstans här, för jag menar, jag gick över den där då, så stoppen här nere. Så jag ligger ju exempel plus nu då. Och jag menar alltså, det kan fortfarande tryckas på uppåt och sen att det vänder på neråt nu då, men det känns som att att det kan vara en 3-4 något slag på grund av att vi har 1-2. Om det är någon 3-4 här. Och sen om det är, frågan är om det är någon mer 3-4. Men att det blir en 3-4 så istället då. Jag har inte kika så mycket på det här, men... Vi får se sen lite vad som händer. Det kan ju vara så att jag trycker på neråt nu. Och även inför stängning exempel att jag trycker på neråt. Men det som är intressant nu då. Från all time high och ner. Nej, man tittar. Jag ser inte så mycket där, men jag kan se här. 52 punkter. God damn. Och det är något som jag brukar ju nämna. Och det är vad jag brukar ha när jag daytrade exempel. Så ja, det har varit en
gammal all time high exempel, så då brukar jag utgå från att han ta ut alltså 30 punkter ner, vad är 45 och de här normala som ofta kommer in reaktionspunkterna exempel då. Vi får se nu, det vänder, det ser ut som att man kanske vänder på lite neråt här nu, men från upp, eller ner från upp nu då, så är det 32 punkter där. Så 30 syn kommer ju också in där. Vi tar daglig upplösning. Så vi ser, hiken borde ju ha slagit om nu då, men det är att han är rörlig hela dagen. Så vi ser lite vad som händer nu sen vid stängen. Men jag tror att på 2 dagars är fortfarande grön, ja, men det är väldigt osäkert så. Så det, hade man legat för uppgång nu exempel, då kan man ju plocka av lite vinst och så vänta och se vad som händer då. Och det. Men jag säger det med hiken och 2 dagars, ja, en härlig strategi. Väldigt enkel. Så. Skulle det bli vidare neråt nu i veckan nu då? Eller ja, även fredagen då. Men i alla fall, högsta stängningen är ju på den nivån där. Jag får in datum 19. Det var lite snyggare om vi fått en datum 20 istället här, men 19 kan också funka. Samma som jag pratade om, att vi får in 18 ibland. Och som 17 också här. Man får ha lite felmarginal på, ja, 1-2 plus och minus dagar. Så, yes. Sen kommer ju EMA 20. Jag ser man också härifrån att vi gick inte precis ner och touch A exempel, utan det brottade ju rätt igen här, men det kan vara så att vi fick stöd i den här zonen. Och att det var 52 punkter ner. Så. Jag nämnde ju om att det är väldigt gröna candlesticks här. Folk har ju säkert köpt för uppgång. Satt de sena stoppar, ja, lite ner nedanför här. Och vad kan ha hänt idag då? Att vi hade svängde ner, stopp ur alla. Alla fick panik. Kanske vände för nedgång istället nu då. Så det är så det funkar. Att det skrämmer ut det mesta. Svaga individer och allt sånt så. Yes. Ja, jag nöjer mig så. Så hörs vi. Ja, vi får se imorgon vad som händer, men annars blir nästa vecka så. Yes, bra! Hej svejs!